pistolen ger dubbelt snabbare. Men du ska ha väskan. Backpacken ger mer än dubbelt, så det är bättre med backpacken. Mm. För den ger 25 i capacity. Ja. Sen nästa efter det ser ut som en gubbe med mustasch och han ger 50. Och nästa efter det ser ut som en ännu större gubbe med ett öga och ännu större mustasch och den ger 100. Alltså jag undrar dock, alltså när man kommer till de nya ställen, finns det grymmare shopper då? Ja, det måste du nog göra. Det måste ju finnas, ja. Det tror jag. Eller ha, vänta. You need to collect 590 more wheat to unlock. Så det där anpassar sig till oss. Det där, det stod 900 här från början. Hur mycket står det för dig nu? Det måste vara 1000 vi ska ta. Hur mycket står det för dig? 590. 550 står det för mig. Ja, betyder att du har collectat mer med. Ja, okej. Åh, jag tog nästan slut på en själv. Ah. Nu är det en gång till för mig, sen har jag 250 igen. Ja, och då är det dags för vapnet. Ja, exakt, nästa vapen. Och sen är det gaten. Ja, ja, exakt, sen är det gaten. Den här kommer vara dubbelt så bättre igen. Varför skulle en spade vara bättre för wheat? En sickle måste vara mycket bättre egentligen. Ja, nu är vi fan nära, så jag är 973 nu. Du borde vara ännu mer. Ja, du är 999. Där gick jag över 1000-lappen. You have unlocked a new area. You have now access to the new silo backpacks. Oh. Fields and quests. Vad härligt. Ja, nu fick jag också. Bra, välkommen. Nu har vi... Nu ska jag bara gå och lämna min sista. Åh, du kommer få en jättehärlig... Nu är du också farmer. Åh! Oh, ja, den är fan härlig. Vad härligt med grön fin text också. Ja. Jättehärligt. Nu går vi in. Kolla, in i den gröna nya världen här. Fan, ser du cellhuset där? Ja. Åh, oh, det var lite vad gött det kändes. Jävlar, nu har vi alla lockat fler sen. Vänta, här är en snubbe. Han är farmer. Steve! Han ger quester. Ah, ger quester. Hey kid, the name Steve. Wanna help me out? I will pay you 500 if you get me 1000 wheat. Det är fan värt. Ja, för att man får behålla dem, va? Ja. Det fick man sist. 1000 wheat och det... Ja, då kommer vi ju tjäna 1500 på det. Ja, kom hit. Vi tar och kollar runt här lite grann. Men varför skulle man behöva gå igenom den här dörren? Jag kan inte komma över. Den här dörren kan man inte komma igenom. Men den är ju leder till standardstället. Och vi kan använda farmen. Varför? Kan vi? Varför skulle vi vilja unlocka den? Undrar jag? Oj. Och här kommer vi gräva liksom. Ja, men exakt. Varför fan skulle vi vilja unlocka den dörren om det kostar mer? Ja, bra fråga. Okej, vi går och kollar vidare. Det är jättestor stad här nu. Ja. Okej, så där borta behöver man 24 000. Mm. Vi går in här. 49 000 där borta. Här finns Storit. Storit? Åh, oh, backpack! Ja. No. Åh, oh, medium silo grejer. Shit. Upp till 1000 i capacity. Jävlar. Eller den andra skiten. Jävlar, så det är nya shoppar och grejer också. Mm. Okej, okay, och då ska vi se här då. Anders Construction, så här ska någonting byggas. Ja, här var det inte klart än. Undrar om man har byggt så här bara för att det ska komma någonting. Eller om det faktiskt bara... Det ska vara en construction liksom. Ja. Det ska vi se här då. Där har vi 50 000 ja. Går vi hit bort. Där har vi 100 000. Här har vi cell. Och här har vi någon questnummer också. Nej, det var han Steve som var questade. Ja, jag tror det. 1000 wheat så gör han. Här borta finns också 1000. Ja. Det är ju värt. Ja, det är värt som fan. Alltså alla de är värt så länge han ger någonting liksom. Och det här är bara det här huset. Jag vet inte vad det här huset är än. Men det fanns ju exakt likadant där borta. Mm. Så jag vet inte om det kommer att unlocka någonting eller så. Men ja, det här är ju alltså ett väldigt, väldigt fint spel. Mm, det är det. Vi kan kolla ikoner sista då. Så här är karta. Nej, quest är det. Det är ganska kul man kan se questen direkt. Ja, där. Det är det. Collect. Ja, oh, där har vi det. Exakt. Collect 1000 wheat. Och sen är det collect 50 wheat from the Red House Farm. Det är väl, ja. Twitter. Twitter är ju hans grej, va? Och sen är det daily rewards. Och det är om 23 timmar. Exakt. Men om man loggar in 6 dagar i raken så tjänar du ändå 2000 cash. Ja, det är väl så. Fan, skitbra. Sen har vi perks här. Vad är detta? Infinite. Ja, det är såna grejer. Boosts. Ja, det är också så här, det, du kan köpa pengar. Det finns, men det är inte tryckt upp i facet. Jag gillar det här spelet. Ja, jag gillar också. Ja, men ja, vi tar och testar nästa spel. Det här var ju bra för en gångs skull liksom, så att det var Gud. Ja.
Måste vi köra något piss? Okej, så nu ska vi ta och köra ett Survivor-spel. Jag tror det kommer vara lite som Rust, fast i Roblox. Jag hoppas det är lite som Rust, för att då är det nog ganska kul. Då är det bra. Vad fan ska jag heta? Det är så jävla svårt att hitta namn. Jag vet, men jag heter... Vi tar lite vardagliga grejer, typ... Okej, vi tar trästenen. Okej. Okay. Trästenen. Det blev censurerat. Varför då? Vi kör med ljusen, fan skitsamma. Nej, okej, jag kör. Nej, det blir censurerat, det vill inte, så vill jag inte ha det. Ja, vi blir också censurerat. Varför blir det censurerat? Jag kan inte ha censur i namnet liksom. Oh shit, matchen börjar snart, vi måste gå in här. Okej då, jag heter som mitt namn. Banana var det någon som skrev. Nu heter det mitt namn. Jävlar, vi hooked you nu, vi måste sänka det igen. Tribal council will begin shortly. Oh, här är en sana. Nej, finns det bastu i väntan? Nej, eller ja, inte riktigt sån, utan mer... Lite mer spa? Ja, vatten. Åh, jäklar, som... Åh, det här är nice. Sånt här är... Det här är helt min melodi. Helt, heter du någon? Nej, någon annan heter någon. Någon heter någon, ja, såklart. Det står ju under vad de heter egentligen. Jag älskar elden som hänger med i flera mil efteråt. Han här är en tavla. Jag kan bada med den här facklan, fungerar under vattnet också. Ja, nej. Ja. Men tribal, alltså det här låter som Robinson typ. Oh. Det han säger där nere låter som Robinson. Att det är så här, du är folk som är djur och grejer, det, man röstar ut varandra och sånt där. Eller så är det Paradise Hotel. Ja, det kan det vara också. Alla de har läst typ samma koncept. Jo, förutom att man gör helt olika saker. Ja, nu ska vi köra Paradise Hotel. Ja, nu kör vi. Nu är det skolveckan eller vad det heter. Oh shit. Det är ett skepp. Ja, det är det. Vi är på väg. Vi är på väg. Nej, och där är våran jury. Ja. Kolla. Ja, men det är Jeff. Ja, det är Jeff. Welcome everyone to the game of Survivor. I'm your host, Jeff. Thank you. You'll be divided into separate tribes and must play together as a team. Shit. Each day you compete against the other tribe to win immunity. Ja, men det är exakt, det är Robinson. Det är Robinson. The tribe that loses will have to vote one of the tribe members off. This will continue till the tribes are merged. But first, it's time to decide which game mode we're playing today. Get the second chance and go. Ja, det är Redemption är det vanliga, Robinson. Jag vet inte. Ja, han inte välja. Han inte välja heller. Jag tror jag skulle få hinna läsa. Classic. Jag vill han inte läsa vad Classic stod för. Alice, you will be on... I like shells. You should be on herb. Ah, de har det namnet. De heter inte det egentligen. All right. Nej, shit. Tänk om vi hamnar i olika elevhem här. Ja. Elevhem. Jag vill hamna i Gryffindor. Ja, jag vill hamna i Hufflepuff. Ja, det är tre olika. Jag hamnar i grön. Du hamnar i herba. Jag också! Ja! Yes! Yes! Åtta! Det borde fan vara svårt, du. Shit. Det finns tre olika lag och vi hamnar samma. Ja, det är ju... Kolla, de har chokladbollar där. Åh, vad gott det är med chokladbollar. Ja. Ja, röda chokladbollar och gröna. Vad gott det är med chokladboll. Fy fan, vi kommer samma. Ja, vi är på ön. Ja, tjena. Ja, det här är vårt camp här. Yes. After the time at the top runs out, your tribe will compete against the others in a challenge. The losing tribe will have to vote a member of. Okay. Make sure to pay attention to the instructions on the next challenge. Try to learn how it works so you can do well and win. Okej. Jag vill inte att de ska rösta bort mig om jag förlorar. Eller om vi gillar förlorar. Ja. Här slår du ner Marcus och tar en iskall... Ja, just det, för vi måste ju mingla nu, för annars kommer de tycka vi är dumma huvud. Så nu skriver vi någonting här. Vi skriver liksom hello tribe. Oj, inte tribe. Ja, nu är det för sent. Vi kan inte hinna det. Fan, nu. Jag hann precis säga hello tribe. Åh, shit, vad är det här? Alltså det är konstigt att han får med sig en hel tavla. Shit, vad ska vi göra nu? The losing tribe will have to vote one. Ja, men det har han sagt hela tiden. Vi får veta vad spelet är. Jag har sagt det tre gånger innan. And remember. Battering match. Attack with your battering pole. The longer your holy father. For they will be hit. Push det inte. Okej, skjut ner dem i vattnet alltså. The first two tribes to reach 5 points wins, you mean. Shit.
Oh crap, okej, okay, var beredd på att ta upp tulen. Ja. Och hur länge man håller in eller någonting. Ja, ah, de håller på nu. Ja, ah, där ute. Okay. Ja, det är såna där. Ja, det är såna. Åh, oh, vad kul! Fan, vad bra. Shit. Jävlar. Holy mama, kolla nu. Det är så jävla naturliga rörelser i Roblox. Ja, det är nu. Nu för tiden är det. Man kan verkligen se att det här är ju motion capture från människor. Ja. De bara försvann. Ja. Åh, oh, shit, det är jag nu. Shit! Oh, oh, oh. Nej, nej! Direkt! Marcus! Jag kunde inte göra någonting ens! Marcus! Fy fan! Han bara, come on girl, där ute. Kolla, hej, jag hatar dig, kan han ha skrivit nu. Eller så kan han ha skrivit, jag gillar dig. Men antagligen efter att jag dog så var det, jag hatar dig. Eller så var det liksom, jag tycker synd om dig. Jag avundas, nej det är jag avundsjuka. Fy fan alltså. Ja, vi är de enda som inte har ett poäng. Nu är min tur! Nu måste du ta dem. Ta tavlan. Oh, ja! Ja! Vann jag? Ja! Yes! Du vann, du slog ner båda. Du har ju kommit poäng till oss. Jävlar, jag vill ha immunitet nu. Är det vi som är i mitten? Eller är vi först där? Ja, ja exakt. Den gröna är vi. Är det först? Eller är det i mitten? Nej, det betyder att vi ligger sist. Vi har ett poäng. Okej, det är vi som har ett poäng, ja. Nu har vi två poäng. Ja! Kom igen då, bra. Du måste... Yes, våran snubbe vann igen. 10 poäng till Gryffindor. Nej! Nej, då har de tre poäng. Han också. De kommer få immunitet. Åh oh, nej, hoppa inte. Yes! Yes! Vi fick den igen, vi har tre. Tre mot, tre, två, tre. Det ser bra ut nu. Tre, kom igen. Den gröna. Nej, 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 båda ska ner. Ner, ta bort. 70. Båda dog. Fan också, då de har mycket poäng nu. Ja, men det gör ingenting för vi är fortfarande tvåa. Det är bara, det är ettan och tvåan som får immunity. Jag är igång! Slå ihjäl honom! Yes! Ja, snyggt! Ja, jag tror det! Åh, min tur! Okej, kämpa! Ja! Ja! Fan, vad lätt det ser ut! Han såg ju AFK eller någonting. Jag dog inte en enda gång. Fy fan vad bra, vi kommer etta då eller? Nej, vi kommer dela plats. You try one immunity, which means you're safe from being voted out. You can relax or talk yes! with us. Okej. Okay. Yes! Så är det när man går i herbs, i herba. Great work, guys. Great work, team. Hela våran tribe är kvar där. Vi ska hålla hela våran tribe till slut. Nu sitter vi här och nu blir vi ett med naturen här. Ja. Nu någon håller som... de andra på att rösta ut varandra. Ja, exakt. De kan hålla på att gråta där och... sätta champagne i halsen och grejer medan vi kan sitta här. Exakt. First. Va? Mol! Stackars mol. Men vadå? Alla fick ju en på varje. Nej, mol fick två. Ah, okej. Okay. Man måste betala för att kunna klappa händerna. Du måste betala för att kunna facepalma. Det är fan en facepalm i sig liksom. En dab kostar 3000 spänn. Ja, men hej allesammans. Det är väl nytt... vadå? Disbanded. Va? Disbandar han the third tribe direkt? Vadå? Survivors head to new camps, vadå? Jag förstår inte riktigt. Nej, jag förstår inte riktigt heller. Men jag är med i en annan tribe nu. Jag är med till... Vi har bytt tribe nu. Ja, de delar upp det laget som förlorar. Jaha, men nu är vi i Petram. Ja, nu är vi ännu mer. Petram. Petram. Ja. Men Herba finns ju kvar ju. Ja, varför? Ja just det. Vi åkte ut ur det laget, ja, och in i den. Varför då? Det är inget kul. Man vill ju tillhöra den herben. Eller ja, den triben. Ja, nu är det nästa. Nu är det två. Nu är det Petram. Petram. Right, right. Det här, det är en... simgrej. Okej. Okay. Tack så. Was voted out. Nu har vi någon annan riktiga namn. Okay, two members of each tribe will swim through a course together. Mm. Both must retrieve a shell at the end. Mm. Both trails must return to start to earn the tribe point. The first tribe to obtain 5 points wins. Aha. Oh, okay. Men vilka ska göra det här då? De som blir... Ja, oh, jag är först. Ja, ska alla göra det? Ja, oh, simma på nu Marcus. Vi tillhör samma tribe. Jag simmar så fan, han är ju inte ens i närheten av mig. Nej. Och du måste returna kället också. Jag returnar nu. Hur plockar man upp den?
Bara gå på den. Okej. Man behöver inte simma ju. Nej, sen. Ah, ja, är klar. Tjena. Skitbra, nu ska vi vänta på honom. Va? Jag kan inte röra mig så att jag är ju klar med. Men han är ju helt lost, han är ju drunken eller någonting. Ja, men så han gick ju inte ens iväg först. Nej. Han satte sig och började göra hällristningar. Så där är pilar, där kan du simma under. Allting annat kan du hoppa över. Okej, bra. Eller ja, väggar kan du toppa in i såklart. Men... Nej då. Så du borde köra efter alla pilar för att vara mycket snabbare och kunna gå igenom väggen. Ja. Ja, kom igen, kämpa, kämpa för fan. Jobba då! Kom igen, vi gröna leder ju. 1-0 står det till oss. Jaha, är det liksom... Där uppe. Vi är inte de gröna längre. Eller? Jo, vi är gröna. Men varför är vår plattform inte grön? Okej, vi är inte gröna. Varför har de 1 poäng? Ja, jag undrar inte. De var snabbare än oss för att den andra snubben i vårat lag var dum i huvudet. Jag var snabb, men båda vi måste vara snabba för att de håller på andra sidan och tävlar. Ja! Jag tror att det var fienden som stod bredvid dig. Jag trodde också det först, men det är två våra gubbar som står bredvid. Fasen, vad surt. Nu är min tur. Men du verkar ha en dedikerad snubbe, va? Nu fick vi 1 poäng däremot. Ja. Så den förra snubben klarar. Jag har den. Gött, ser vi tillbaks. Jag klarar inte, Danne. Ja. Har du den andra snubben? Kom igen, andra snubben. Kom igen, andra snubben. Anna Stubbe, kom igen! Kom igen! Där. Upp! Såja! Nej! Jo! Vi leder! Ja! 2, kom igen då! Fan vad nära jag, för de kom precis! Oh, kom igen! Holy shit! Kom igen! You. Vi måste ha immunity! You can do it, kom igen! Shit! Åh, här kommer de! Jag tror vi ligger före. Eller? Ja, jag tror vi ligger före. Fast den andra snubben, var är han? Där! Han kommer upp! Kommer, hoppa för fan! Okej, okay, vi ligger före. 3. Yes! Där, bra! Nu kan vi inte förlora. Nej, det borde vi inte göra. I så fall, då är det helt sjukt. De har fortfarande bara 1 poäng. Ja. Vad håller de på med då? Ja, vad är det? De är helt lost där borta. Tänk om jag hade hamnat i det laget och du hamnade här. Hade jag stått där och svurit åt... Ja, jo. Men att man byter tribe, det är inte så kul. Det är lite... Nej, alltså jag är okej med att de sätter ihop tribesen. Men den triben som blev utrustad, det borde vara den som splittras. Inte alltså att vi är fortfarande samma bara för att vi får mer personer. Mm. Ja, det gör jag. Okej. Jag har en snabb person med mig, så det är lugnt. Fan, upp med mig. En snabb person fast snabbare än mig. Eller reagerar snabbare till... Ja, det är jag efter dig här. Man kan se next up på en skylt bakom här. Vem som... Ja, okej. Vem som står på tur. Ja, är det då? Så. Ja, vi är klara. Ja, det är 10 sekunder kvar så nu är det ingen... Ja, då kan jag inte klara nu. Nej, och jag vet inte. Ja, står det next up, ja, okej. Nu blir jag utteleporterad. Så. Yes, vi har immunity igen då nu! Yes! Hela vårt jävla Petram-lag kommer hålla oss. Jäklar. Men sen kommer du byta tribe igen. If you want, you can look around in the bushes for idols. And advantages. Jaha, if you find one. Oh, så vi kan hitta advantages. Welcome, Herba. Ja, det var ju vårt lag förut. Ja. Vi flydde det där för vissa det som förlorar. Då ska vi se vem det blir som drar den här gången då. Ja. Noagon, you're up. Jag heter alls hitta. Vem är det nu då som ska rösta? Ja, det var du. You're up. We have a tie. Oj då. Vad händer då? Får man vota igen eller? Va? Diskas. Hur fan ska man diskas? The players that are tied are not able to vote. Okej, ja. Alltså det verkar ju jättehetsigt där och vi sitter här och bara helt lugn liksom. Det känns jävligt gött att bara sitta. Ja, vi vet att de håller på att hänga på dödens klippa. Ja. Vi sitter där och gottar oss. Fast vänta, har vi? Nej, vi har lika många personer nu. Ja. Okej. Någon försvinner. Någon. The tribe has spoken. The next challenge. Yes, vi ska vinna den här också. Ja, kolla, nu är de en snubbe mindre än vad vi är. Ja. Det här är ju spännande ju. Ja. Det är skitspännande. Jag hoppas verkligen att vi kommer långt. Ja, jag hoppas det också.